Vi jobbar just nu med ett grovt brott som har hänt här på platsen. Just nu så jobbar vi utredningsfasen med teknisk undersökning och vittnesförhör. Det är flera hundförare som har sökt i närheten av skolan. Är det någonting som har med detta att göra? Det är en av utredningsåtgärderna, att söka av området. Det är en moped som ligger längre ner här bakom oss på en cykelbana. Har den med händelsen att göra? Också ett led i det. Vi håller på att utreda i vilken del mopeden har med saken att göra här. Så i utredningsläget. Har ni någon vittnen till den här händelsen? Vi har personer som har sett händelser som vi har tagit del av.